Sensommaren 2008 ringer en man boende i södra Sverige till polisen uppe i Stockholm. Han har börjat bli orolig efter att inte ha fått tag på sin bror som bor i en lägenhet i en söderförort i Stockholm. Två ordningspoliser skickas ut till mannens lägenhet. De ringer på dörren, men ingen öppnar. De försöker en gång till genom att knacka hårt på dörren. Lås upp! Det är polisen. Ett skott hörs inifrån lägenheten. Efter att polisen har hört skottet bryter de sig in i bostaden. Där upptäcker de en död man jämte ett jaktgevär. Mannen som precis har tagit sitt eget liv heter Christer A och var en av de huvudmisstänkta för mordet på Olof Palme. Mordet på Palme var antingen en konspiration eller ett dåd utfört av en ensam agerande gärningsman. Kanske låg Sydafrika bakom, eller Stay Behind, eller KGB, eller Säpo, eller en grupp högerextrema ordningspoliser, eller andra grupperingar med militär eller säkerhetspolisiär bakgrund. Eller så var det bara ett mord begått av en ensam gärningsman, ett ensamt proffs, eller en ensam galning som även var en god skytt. Det är det som är så frustrerande med Palmemordet. Man kan tolka allt som har med gärningsmannens beteende och mordets tillvägagångssätt att göra, val av plats, val av vapen, ammunition och skottets placering på offret som ett tecken på ett professionellt utfört mord, där flera måste ha varit inblandade för att dådet skulle kunna genomföras och gärningsmannen komma undan. Men man kan också tolka exakt samma uppgifter som ett tecken på att mordet utfördes av en amatör, eller åtminstone av en ensam person som var en relativt god skytt, som hade flyt och kom undan. Det har funnits många misstänkta ensamma gärningsmän under palmutredningens gång. 33-åringen, Christer Pettersson, Stig Engström och däremellan en rad andra misstänkta personer som inte blivit kända för allmänheten. En sak som nyss nämnda herrar har gemensamt är att ingen av dem använde skjutvapen. Ingen av dem var goda skyttar. Det var däremot Christer A. Många utredare inom polisen är fortfarande starkt övertygade än idag som då att Christer A är Palmes riktiga mördare. Ni som är väl insatta i Palmutredningen känner redan till honom, men för den stora allmänheten är han fortfarande helt okänd. Därför gör jag detta avsnitt som en introduktion för er som inte känner till fallet och en uppfristning av minnet för mina insatta tittare och för mig själv. Det finns en mängd häpnadsväckande fakta som gör denna man mer sannolik än någon annan utpekad misstänkt Palmemördare. Nämligen detta. Christer A var innehavare av den enda licensierade Smith Wesson 357 Magnum revolver som aldrig har hittats och provskjutits. Alltså den enda kända revolven av alla de hundratals revolver som palmutredningen provsköt under den 34 år långa utredningen som inte har hittats och provskjutits. Den enda. Christer As revolver är spårlöst försvunnen. Christer A var dessutom innehavare av den ovanliga Winchester Metal Piercing ammunition som var exakt den typ av kulor som användes vid mordet på Palme. Han ignorerade minst två förfrågningar från polisen om att lämna in sitt vapen för provskjutning. Istället för att lämna in det påstår han att han sålde vapnet till en skum okänd person på stan. En förklaring som ingen polis trodde på. Den vedertagna uppfattningen är att han har gömt vapnet, grävt ner det i skogen eller slängt det i någon sjö. Christer A var en erkänt mycket skicklig skytt. Han är den person som stämmer bäst in på den så kallade gärningsmannaprofilen som togs fram 1993 av kriminalkommissarie Jan Olsson och psykiatern Ulf Åsgård med hjälp av amerikanska FBI. Christer ska ha hatat Palme så mycket att han inte kunde prata om Palme utan att det, som det heter, låste sig för honom. Vid ett tillfälle före mordet ska han ha skjutit sönder sin TV när Palm dök upp i rutan. Vid tidpunkten för mordet borde han en kort promenad från mordplatsen och han brukade promenera och fika längs Sveavägen. Han hade ett starkt motiv. Dagen före mordet, den 27 februari 1986, införde Palmens regering en fördubbling av omsättningsskatten på aktier vilket fick börsen att rasa och ledde till att Christer A förlorade en massa pengar. Hans signalement, utseende, längd, kroppsspråk och rörelsemönster stämmer väl in på vittnenas beskrivning av gärningsmannen. Han hade inget alibi för mordkvällen. Han ska ha haft stora detaljkunskaper om palmutredningen. Efter mordet blev han stammis på Svea konditori på Sveavägen mittemot Tunnelgatan med utsikt över mordplatsen Enligt personalen var han där flera gånger i veckan. Han ska ha observerats på kaféet på årsdagen av mordet på Palme. Enligt personalen hade Christer A en stirrande blick. Han umgicks nästan aldrig med någon och blev med tiden alltmer sluten och isolerad. Och Till sist tar han alltså sitt eget liv när polisen kommer och knackar på. Första gången Christer A överhuvudtaget nämns offentligt är via granskningskommissionens betänkande 1999 där man på sidan 955 kan läsa kort om honom under rubriken ensamstående man boende i innerstaden som gjort sig av med en hittills icke återfunnen revolver av den typ som användes vid mordet. Jag tänkte snart läsa upp allt som står om Christer A. i granskningskommissionens betänkande. Där omnämns han dock endast som GH, en akronym för gärningsmannaprofil nummer 8, där G står för gärningsmannaprofil och H står för alfabetets åttonde bokstav. Därför var det svårt för någon utanför Palmegruppens väggar att veta vem denna G.H. var. Att vi överhuvudtaget känner till hans riktiga namn beror på en läcka från polisen där information om Krister lämnades över till den danska journalisten Paul Smith för snart 20 år sedan. Och sedan dess har Paul Smith hunnit skriva flera böcker om Krister på danska. Men vid presskonferensen den 10 juni 2020 var Christer A ett av få namn som tog upps när de nämnde personer som varit intressanta i Palmeutredningen. Vi har en Christer A. Han är också, eller var också 33 år vid händelsen. Han bodde på Hälsingegatan, inte alls långt ifrån mordplatsen. Han var legal innehavare av en smitten 357 Magnum. När han skulle visa upp det här vapnet så lyckades han inte åstadkomma det. Han sa att han hade sålt vapnet till en yngling som han hade träffat nere i Kungsträdgården. Vi har inte lyckats få fram det vapnet, tyvärr. Och Christer själv är numera död. Han dog 2008. En holländsk journalist, Mark Pennards- har skrivit två böcker om Christer A. på holländska. Ingen av dessa böcker finns ännu på svenska. Med tanke på hur många böcker som getts ut om Palmemordet i Sverige är det märkligt att ingen har skrivit en bok, eller åtminstone inte har gett ut en bok, innehållande Christer A. på det svenska språket. Christer A. föddes 1952 i byn Harplinge, norr om Halmstad, i södra Halland. Lustigt nog växte undertecknad upp i samma lilla by vad är oddsen för det? Men jag kan försäkra er om att det handlar om en ren tillfällighet. Christer bodde i Harplinge i bara något år innan familjen flyttade vidare till andra delar av Halmstad kommun. Cirka tio år senare flyttar familjen till Stockholm. Christer flyttar hemifrån vid 17 års ålder. När han mönstrar 1971 är han 186 cm lång och väger 77 kilo. Värnplikten gjorde han i Linköping. 1980 kammar han hem en spelvinst på 1 85 999 kronor. Samma år köper han två vapen, varav en är en Smith Wesson 357 Magnum revolver med sextumspipa, pipa som han ska ha köpt av vapenhandlaren Sportskyttematerial AB på Arsenalgatan 3 i Stockholm. Och ungefär vid samma tid skjuter han sönder sin tv när Palme visas på tv-skärmen. Mellan 1980- och 1985 deltar han i fältskytte med grovpistol och är bland de bästa skyttarna. Den 28 februari 1986 bor Christer A i en lägenhet på Helsingegatan 19 i Vasastan, cirka 15 minuters promenad från motplatsen. Men nu tänkte jag lämna över ordet till granskningskommissionens betänkande rörande Christer A, som där benämns GH. GH är alltså Christer A. En ensamstående man, boende i innerstaden, som av med en hittills icke återfunnen revolver av den typ som användes vid mordet. GH, som åldersmässigt stämmer med gärningsmannens signalement aktualiserades i palmutredningen genom den provskjutningsaktion som förundersökningsledningen tillsammans med spaningsledningen 1989 beslutade om. Provskjutningsaktionen skulle omfatta samtliga i Stockholms läns registrerade vapen som var tänkbara som mordvapen. GH var sedan 1980 registrerad innehavare av bland annat en revolver Smith Wesson 357 Magnum med 6 tums pipa. Palmeutredningen noterade i augusti 1993 att GHs revolver återstod att undersöka och provskjuta. Av förundersökningsregistret är det inte möjligt att få fram någon uppgift om när GH första gången kallades till palmutredningen för att hans vapen skulle provskyddas. Två påminnelser som skickats till honom i januari 1990 respektive i maj samma år har palmutredningen dock i efterhand fått fram kopior av. Påminnelserna är undertecknade av utredningsmannen Torsten S Palmeutredningen har vidare i maj 1996 fått fram att två slagningar gjordes avseende GH i oktober 1989. Av den ena slagningen framgår att GH dömts för djurplågeri. Och på resultatet av den andra slagningen finns två anteckningar gjorda av Torsten Dels adress rätt 17:50, dels påminnelse 90.01.26. Den 11 januari 1994 fick palmutredningen kontakt med GH per telefon. Några uppgifter om vilka ansträngningar som gjorts för att få tag på GH före detta datum finns inte. Förutom de två påminnelserna och anteckningarna på utföra slagningar. Vid telefonsamtalet den 11 januari berättade GH direkt att han av ekonomiska skäl hade sålt vapnet under hösten 1992 till en yngre man som han träffat på en uteservering vid Café Opera. Köparen, som var av sydeuropeisk härkomst, ville först sälja narkotika till GH. GH var inte intresserad av detta, men de hade istället börjat prata om vapen. GH hade berättat att han hade en revolver och mannen hade blivit intresserad av att köpa denna. GH ville ha betänketid och man bestämde därför möte följande dag på samma plats vid samma tid. Efter visst funderande hade GH bestämt sig och han återvände därför nästa dag med vapnet och ett 25-tal hemladdade patroner. Han erhöll 5 500 kronor som betalning. Mannen som köpte vapnet presenterade sig inte, men var i 20-årsåldern och cirka 180 cm lång. Revolven var, enligt GH, svartblonerad med träkolvplattor. Den 12 januari 1994 tog palmutredningen en ny kontakt med GH för att komplettera förhöret med en fråga om vad han gjort vid tiden för mordet på Olof Palme. GH uppgav att han haft influensa och därför hade befunnit sig ensam i sin lägenhet. Han hade då bott i innerstaden. GH berättade också att han var ensamstående, hade normal kroppsbyggnad och var cirka 185 cm lång. Den 13 januari 1994 gjorde Palmeutredningen en anmälan till vederbörlig polismyndighet mot GH som misstänktes för grovt brott mot vapenlagen. Av ett bifogat personblad framgår att åklagarinträde skedde den 17 januari 1994 och att chefsåklagaren Anders Elin var förundersökningsledare. Den 13 januari gjordes också en ny registerslagning på GH. Det förekommer sedan inga dokumenterade utredningsåtgärder förrän ett år senare, i januari 1995. Under mellantiden presenterades GMP, alltså gärningsmannaprofilen, för palmutredningen. och vid den genomgång av materialet som palmutredningen gjorde i anledning av denna kom GH att upptas på den gärningsmannaprofil Han kom senare att klassificeras som GMP objekt. I början av januari 1995 tog utredningen mot GH viss fart. Genom inre spaning fick palmutredningen bekräftat att han var ensamstående. Försäkringskassan hade inga uppgifter om honom sedan 1986. Kontakt togs med hans tidigare arbetsgivare. Arbetsgivaren hade gjort en notering om att GH inte var lämplig att återställa. Från myndighetsregister erhölls uppgift om att GH hade skulder, främst avseende obetalda skatter. Det framkom vidare att GH ansökt om socialbidrag i december 1994. Vid en kontroll med låneinstitut i Stockholm framkom att GH under 1994 tagit flera lån. Vidare tog palmutredningen kontakt med generalagenten för Smith Wesson i Sverige. Därifrån uppgavs att en vapenhandlare skulle ha betalt cirka 2500 kronor för en sådan revolver som GH innehaft om den hade varit i normal skick. Om vapnet hade varit i extremt gott skick hade en handlare kunnat betala cirka 4 000 till 5 000 kronor för det. Vapenhandlaren skulle sedan lagt på cirka 1 000 kronor vid en försäljning. Förundersökningsprotokollet och domen avseende det djurplågeri som GH tidigare döms för beställdes in. Djurplågeriet bestod av att GH vid ett tillfälle sparkat en grannes hund för att han blivit irriterad över att denna sprang lös och skällde. Hundens ägare hade påstått att GH även hotat henne genom att säga ”Jag ska slå ihjäl dig” och GH åtalades därför för såväl djurplågeri som olaga hot. Åtalet för olaga hot hade emellertid ogillats. Den 13 januari 1995 kontaktade palmutredningen Torsten S, den polisman som undertecknat påminnelserna till GH. Denne tillfrågades om han kunde erinra sig om han vid något tillfälle gjort hembesök hos någon innehavare av en Smith Wesson 357 Magnum. Torsten S. berättade att han gjort ett enda hembesök i anledning av provskjutningsaktionen. Hembesöket gällde en revolverägare bosatt i ett sommarstugeområde. Han hade fått kontakt med revolverägaren som först varit avvokt inställd, men som blivit mer välvillig när hans stora radiointresse fördes på tal. Torsten S antog att han kommit överens med vapeninnehavaren att denna skulle inkomma med sitt vapen vid ett senare tillfälle. I protokollet med förhöret med Torsten S framgår inte när i tiden som hembesöket hos revolverägaren skulle ha skett. Den 17 januari 1995 hämtades GH till förhör efter ett beslut av Anders Helin. Han berättade att han hade köpt revolven begagnad och att han hade haft ett hölster till den. Under lång tid efter mordet hade han väntat på att polisen skulle kontakta honom för att provskjuta hans vapen. Han räknade med att han skulle vara en av dem som polisen först skulle söka upp, bland annat på grund av att han var innehavare av Smith Wesson 357 Magnum och att han bodde på cirka 15 minuters promenadavstånd från mordplatsen. GH kunde inte erinra sig att han hade fått några påminnelser om provskjutning. Han uppgav på särskild fråga att han inte var radioamatör. GH berättade vidare att han 1980 hade vunnit en stor summa pengar på spel. Han hade då sagt upp sig från sin anställning. Förutom en period 1982 till 1984 hade han sedan spelvinsten inte haft något arbete. Efter spelvinsten började han göra aktieaffärer i allt större omfattning. I samband med att aktiemarknaden rasade kom han på visst obestånd och under sommaren 1992 hade han en del skulder. Det var under denna tid som han på grund av sin ekonomiska situation bestämde sig för att sälja revolven- då han träffade mannen i Kungsträdgården. GH vidhöll att han vid tidpunkten för mordet legat nedbäddad i bostaden. På särskild fråga om man tyckt om Olof Palme uppgav han att han inte sympatiserat med den skattepolitik Olof Palme hade fört men att han inte haft något emot Olof Palme personligen. GH delgavs under förhöret misstanke om brott mot vapenlagen, vilket han erkände. Vid förhörstillfället sammanfördes GH med Torsten S. De visade sig inte känna igen varandra. Samma dag, det vill säga den 17 januari, gjordes husransakan i sommarstugan. Den blev resultatlös. Denna dag förhördes också GHs moder hon underrättades om att anledningen till förhöret var en del oklarheter rörande GHs vapeninnehav. Vissa från profilsynpunkt intressanta omständigheter framkom. Den 19 januari 1995 företogs en vallningsliknande åtgärd med Torsten Den Denne dirigerade färden till området där GHs sommarstuga låg, men kände inte riktigt igen sig när man kom fram till själva stugan. Han trodde att han hade varit vid stugan, men var inte helt säker. Under besöket erinrar han sig om att det troligen går till så att han först kommit till fel ställe. En stuga som ägdes av en person med samma namn som GH. En annan krister. Han fick kontakt med en kvinna som förklarade att det fanns ytterligare en krister som brukade vistas i en sommarstuga. Torsten S trodde att kvinnan på något sätt var behjälplig med rätt adress eventuellt genom att vid ett senare tillfälle återkomma med adressuppgiften. Han var säker på att han träffat någon vid sommarstugan och att denna inte var identisk med Christer, GH, som han alltså hade konfronterats med vid det nyss nämnda mötet då GH hördes den 17 januari. Torsten S uppgav att han trodde att han skrivit något om samtalet med kvinnan. Någon sådan anteckning finns dock inte registrerad. Därmed synes det ha varit utrett att Torsten S inte framfört någon påminnelse till GH. Den 20 januari 1995 besökte Palmeutredningen GH i sommarstugan. GH lämnade vid detta tillfälle namnen på en del bekanta i den skytteklubb som han var medlem i. Dagarna härefter förhördes tre personer som bott grannar med GH. Ingen av dem mindes GH. Vidare förhördes personer i skytteklubben Enligt vissa var GH en särpräglad person. Han var vidare mycket intresserad av skytte och en tävlingsmässigt mycket duktig skytt. Den 26 januari 1995 gjorde palmutredningen ett nytt försök i sommarstugan hos GH i anledning av att vissa kompletterade frågor skulle ställas. Bland annat tillfrågades GH om han visste när aktieomsättningsskatten höjdes. Han svarade utan att tveka 1986 och berättade att höjningen, som varit 1%, var en förärlig belastning, men inte mer. GH uttryckte vid detta tillfälle också sin irritation över att han var skuggad och övervakad och att hans telefon avlyssnades. Enligt förhörsprotokollet led han vid tillfället av förföljelsemani. Ytterligare utredningsåtgärder företogs. Det framkom att GH de senaste åren blivit alltmer sluten bitter, grubblande och försjunken i egna tankar. Vid ett tillfälle långt före mordet hade Go, enligt vad han själv hade berättat haft vapenvård av sin revolver. Ett vårdskott hade då gått av. Kulan hade på något sätt gått igenom tvn och in i väggen bakom. Ett splitter från en del av mantlingen hade fastnat i dörrposten till balkongen. Mot bakgrund av dessa uppgifter beslöt palmutredningen att göra husansaken i lägenheten som inte längre beboddes av GH. Denna utfördes den 31 januari 1995 och ett trästycke innehållande ett metallfragment togs i beslag. Samma dag skickades trästycket till SKL för undersökning. SKL uttalade sedermera att metallfragmentet utgjorde en del av manteln till en kula av okänd typ och kaliber. Att på manteldelen inte förekom spårdetaljer användbara för identifiering av det använda vapnet och att manteldelen inte härförde från en kula med samma blyisotopsammansättning som de kulor som upphittades på mordplatsen. Under februari 1995 förhördes GH vid ytterligare två tillfällen, främst om Voda skjutningen. Han bekräftade uppgifterna men betonade att det hela varit en ren olyckshändelse. Han trodde att den kula som gått av var försedd med kopparmantel. Han mindes inte fabrikatet. På fråga om man kände igen en Winchester Western metal piercing patron svarade GH. Det gör väl alla som har eller äger en 357a? GH trodde sig inte ha haft just denna ammunition, men sa sig ha haft en liknande tysk sådan. I september 1995 underrättades GH om att spaningsledningen beslutat att i massmedia ge publicitet åt den av honom angivna berättelsen om hur han sålt sitt vapen. Det påpekades för GH att man inte helt kunde utesluta att hans namn därvid skulle bli allmänt känt. GH tillfrågades om han i detta läge ville ändra sin berättelse om vapenförsäljningen. Han svarade att hans version stod fast. Vid fortsatt utredning framkom följande uppgifter och påståenden. GHs utseende hade enligt uppgiftslämnare likheter med det signalement som Lisbeth Palme avgivit. GH, som sysslat med aktieaffärer i stor omfattning, hade fått ekonomiska problem efter ett regeringsbeslut. GH skulle vidare ha skjutit mot Olof Palme när denna var på TV. Andra utredningsåtgärder gav liknande information. Det berättades vidare att GH hade starka aversioner mot Olof Palme och inte kunde tala om Olof Palme utan att det låste sig. Personlighetsmässigt framkom uppgifter som överstämde med profilen, alltså gärningsmannaprofilen. Det hade framkommit att GH på årsdagen av mordet 1995 besökte ett konditori snett mitt emot mordplatsen på Sveavägen. På årsdagen av mordet 1996 konstaterades att GH besökte samma konditori på nytt. Det visade sig att GH sedan länge var stamkund på konditoriet och att han besökte det en till två gånger i veckan. Enligt sagesmän från konditoriet verkade GH vara lite udda och hade en stirrande blick. Hans Ölvebro medverkade i oktober 1995 i TV-programmet Efterlyst. Upplysningar om GHs skjutvapen ska då ha efterfrågats. Detta framgår i en promemoria från september 1997. Efterlysningen ledde inte till något resultat. Palmutredningen har i olika avseenden försökt analysera uppslaget. Man har bland annat upprättat fem olika promemorior angående GHs förhållanden till utredningen och till sina skjutvapen samt kring hans sociala förhållanden. Ett antal från profilsynpunkt intressanta omständigheter framkom. I maj 1996 upprättade Palmutredningen en sammanfattning av ärendet mot GH. Sammanfattningen avslutas med åtta punkter som gör GH intressant för utredningen. Och här är dessa punkter. 1. GH var vid tidpunkter för mordet bosatt på bekvämt gångavstånd från mordplatsen. 2. Han var innehavare av en Smith Wesson 357 Magnum med sextumspipa. 3. Han är en erkänt skicklig skytt. 4. Han har visat sig ha detaljkunskaper utöver det vanliga om palmutredningens olika skeden. 5. Han har fått minst två kallelser 1990, men säger sig inte komma ihåg detta. 6. Hans förklaring om omständigheterna kring försäljningen av vapnet 1992 är föga plausibel. 7. Han har uppgivit att han var sängliggande hemma dagarna före, under och efter mordet. Detta motsägs av annan utredning. 8. Hans utseende, hållning och sätt att röra på sig uppvisar förbluffande överensstämmelse med uppgifterna om Olof Palmes baneman. I början av mars 1998 inkom till Palmeutredningen en skrivelse från Stockholmspolisen. I skrivelsen ställdes frågan huruvida den anmälan som fanns mot GH för brott mot vapenlagen, en anmälan som 1995-01-12 hade överförts till Palmeutredningen, fortfarande var oredovisad. Det påvisades i skrivelsen att brottstiden i anmälan angetts till 1992 01, varför preskription kunde ha inträtt. Vidare anmärktes att det var angeläget att ärendet redovisades så fort som möjligt med hänsyn till att Geo också innehade licens för ett antal andra vapen och att ärendet kunde påverka prövningen av hans vapenlicenser. Av ett förundersökningsprotokoll från maj 1998 framgår att GH i april 1998 inställde sig till förnyat förhör efter kallelse. Detta var således efter det att resningsansökan mot Christer Pettersson givits in, men några veckor innan Högsta domstolen meddelade sitt beslut. Vid förhöret medverkade förutom en utredningsman från Palmegruppen också förundersökningsledaren Jan Danielsson. GH upplystes om att det brott, brott mot vapenlagen som han tidigare delgivits misstanke om skulle komma att avskrivas eftersom preskription inträtt. GH tillfrågades om han stod fast vid sin tidigare berättelse vilket GH svarade att han gjorde. Jan Danielsson förklarade för GH att detta var av stor betydelse för utredningen eftersom det fanns en risk för att Christer Petterssons försvarare vid en kommande rättegång skulle vilja åberopa GH som en alternativ gärningsman och att GH därför skulle kunna tvingas att vittna i en kommande rättegång. GH kom därefter med påståenden om att företrädare för palmutredningen ljugit när man påstått att han inte var telefonavlyssnad eller skuggad. Jan Danielsson betygade med hänvisning till sitt tjänsteansvar att GH inte var telefonavlyssnad. Denna uppgift trodde inte GH på, utan han var övertygad om motsatsen. GH återkom vid flera tillfällen med beskyllningar om att utredarna ljög för honom. Samma dag som förhöret ägde rum lade Jan Danielsson ned förundersökningen mot GH rörande brott mot vapenlagen på grund av att preskription inträtt. Nu ska vi gå vidare till att läsa polisens förhör med Christer A. Protokoll fört vid förhör med Christer A. Förhöret hållet i Rikskriminalpolisens lokaler den 17 januari 1995 med början klockan 10.10. Förhörsledare är kriminalinspektör Bengt Ödmark och kriminalinspektör Ola Boja. Krister A har hämtats till förhör enligt beslut av chefsåklagare Anders Helin. Beslutet fattat den 16 januari 1995. Den plats där beslutet verkställdes är hos Christer A's moder. Beslutet verkställdes av kriminalinspektör Ödmark och Boja. Christer A hämtades klockan 09.40 och infördes till kriminalavdelningen klockan 10.05. Christer A är underrättad om att anledningen till förhöret är utredning beträffande den av honom innehavda 357 av märket Smith Wesson. På inledande frågor var Christer förvarar sina vapen uppger han att han har vapen dels i vapenskåp på landstället, dels en älgstutsare hemma hos sin mamma. Han har även ett hagelgevär inlämnat på en pantbank på Götgatan. I vapenskåpet förvarar han en pistol av märket Hemmerly och ett kulgevär av kaliber 22. Han köpte revolven och Hemmerlin samtidigt och datum för köpet framgår av hans licens. Revolven var begagnad och till denna fanns ett vanligt brunt hölster av läder. Han vet inte fabrikatet på hölstret. Detta kanske framgår av de handlingar som eventuellt finns kvar på vapenfirman. Han har aldrig haft något fördral till revolven. På fråga var han har sin 357 uppger han att han vidhåller att han sålde detta vapen på grund av att han fick problem med ekonomin. Närmare bestämt att han blev efter med hyran till den bostad han då bodde i. På fråga hur han kunnat undgå Christer att revolver med kaliber .357 var aktuella för provskjutning i anledning av mordet på Palme uppger han att han, liksom alla andra, satt och väntade på att bli kontaktade för att vapnet skulle provskjutas. Han hade dels sett detta på TV och dels läst om det i tidningarna. Christer bodde ju då centralt på Helsingegatan i Stockholm och han uppger att eftersom hans efternamn börjar på A så räknar han med att bli en av de första att bli kontaktad för provskjutning. Efter det att Holmér suttit och viftat med revolver i TV satt han och väntade på att polisen skulle höra av sig eftersom han hade en 357 och var bosatt bara 15 minuters promenad från mordplatsen. Han väntade vecka efter vecka, månad efter månad, men inget hände. Christer tillfrågas om han erinrar sig att han har fått skriftliga kallelser och han uppger att han inte kan erinra sig att han har fått några kallelser beträffande provskjutning av vapen. Christer kan inte helt utesluta att han har fått kallelser från polisen men han uppger att de så kallade bruna kuverten kunde han lägga åt sidan utan att ens öppna. Christer tillfrågas om han kan erinra sig ett besök från Torsten Stålnacke som har uppgivit att han besökte Christers adress på landet. Men Christer kan inte erinra sig något sådant besök. På fråga om Christer är eller har varit hängiven radioamatör uppger han att några sådana intressen har han ej och ställer sig också undrande till frågeställningen. De har ju förväxlat Christer A med en annan Christer som är radioamatör och det försöker de väl komma få det här om det är han eller inte. Jag läser vidare. Angående de kallelser som kriminalinspektör Torsten Stålnacke under 1990 per post sänd till Christer A uppger han att han ej minns att han skulle ha fått dessa handlingar. Det påpekas för Christer att eftersom dessa handlingar är påminnelser borde han även tidigare ha erhållit kallelser om provskjutning av vapnet. Han uppger härvid att man ej helt kan utesluta att försändelsen har kommit fel person till handa- eftersom hans efternamn är ett sådant vanligt namn. Han brukar ofta få felsänd post i brevlådan. Christer underrättas om att Stålnacke har avgivit en berättelse om ett hembesök han gjort i syfte att spåra en vapenägare och att Stålnacke till detta givit en beskrivning av en sommarstug i fastighet- som i allt väsentligt överensstämmer med Christers fastighet. Stålnacke har uppgivit att han också sammanträffade med vapeninnehavaren. Krister kommer inte ihåg att han har fått ett sådant besök. Krister föreslår att vi åter frågar Stålnacke om saken och att denne får tillfälle att försöka känna igen honom. Så oerhört amatörmässigt av polisen. Krister uttrycker här stor irritation över att Stålnacke ej skickade ytterligare kallelser eller försökte etablera en telefonkontakt med honom. Beträffande sina bostadsadresser uppger Christer att han från 1980 var bosatt på Maskat i Stockholm. Det är alltså Helsingegatan. Han bodde i denna lägenhet fram till 1987, 10 01. Allt enligt utvisat försäljningskontrakt. Han köpte därefter en lägenhet på Maskat i juli 1987 och bodde där fram till september 1992. Han har därefter bott hos föräldrarna, dels i deras sommarstuga och dels i deras bostad. Han uppger beträffande sina anställningar att han fram till den tidpunkt han gjorde en storvinst på V65 var anställd på Postverket. I samband med storvinsten sade han upp sig. Han levde därefter på de pengar han hade vunnit fram till 1982 då han anställdes på SL och arbetade där som dels spärrvakt och dels tunnelbaneförare fram till 1984. Efter 1984 har Christer inte haft något arbete han uppger att han under sin arbetslösa period, det vill säga från 1984 fram till dags dato, har levt dels på sina vunna pengar. Han vann 1 85 999 kronor och dels på aktieaffärer i ganska stor skala. Han började med att investera 150 000 kronor i aktier samt en del obligationer. I den allmänna aktieyran steg värdet så småningom på aktierna till dryga miljonen. Efter det att aktiemarknaden har rasat har Christer så småningom blivit tvungen att sälja av dels aktier, dels obligationer samt även andra föremål som han köpt under sin tid som relativt välbeställd. Under 1992 kom Christer på visst obestånd. Han kom efter med hyran och under sommaren hade han en hyresskuld på cirka 20 000 kronor. Han hade då bestämt sig för att sälja sin lägenhet på Hälsingegatan. Emellertid drog försäljningen ut på tiden så det blev ett glapp mellan den inkomst han väntade sig och utgiften. Anledningen till att försäljningen drog ut på tiden var att mäklaren hade semester och Christer kunde inte få tillgång till sina pengar förrän mäklaren kom tillbaka från semestern. Christer gick härefter i funderingar om vad han skulle sälja för att tillfälligt förbättra sin ekonomiska situation. Var och varannan dag brukade Christer åka in till Stockholm utan att ha något särskilt ärende. Under sommaren 1992, vid lunchtid, eller tidig eftermiddag, befann han sig vid Kungsträdgården. Han uppger att han flanerade omkring som många andra i sommarsolen. Han blev då tilltalad av en person som pratade svenska, men såg utländsk ut. Personen frågade Christer om han ville köpa något. Christer förstod att han blev erbjuden att köpa narkotika eller något liknande. Christer avvisade emellertid förslaget. Han röker ju inte ens vanlig tobak. Christer förstod härvid att den här personen måste vara stadvidkassa, vid kassa eftersom han håller på med dylika halvskumma affärer och framkastade då frågan om mannen var intresserad av att köpa något. Christer fick då frågan vad han hade att sälja och efter vissa utvikningar så avslöjade därefter Christer att han hade vapen att sälja. Han preciserade emellertid inte genast vad det gällde för typ av vapen. Efter en stund förklarade Christer för mannen att han hade en 357 av märket Smith Wesson att sälja. Christer insåg då att mannen fattade intresse för köpet. De kom efter en stunds samtal överens om att träffas vid samma tid och på samma plats kommande dag för att diskutera vapenköpet ytterligare. Om nu intresse fortfarande skulle finnas. Christer förvarade sin revolver hemma i lägenheten i ett vapenskåp. Kommande dag begav sig Christer med sin 357a i en vanlig sportbäg- som man ej kan beskriva närmare till Kungsträdgården för att sammanträffa med den tilltänkta vapenköparen. Christer gick och ställde sig på samma plats där han hade befunnit sig dagen innan och efter en liten stund dök vapenhandlaren upp. Christer och köparen promenerade på Christers förslag till Skeppsholmen. De gick över bron som går till Skeppsholmen och därefter till vänster där de ställde sig i en portliknande öppning till ett skyddsrum insprängt i berget. Man kunde inte komma in i skyddsrummet eftersom det var stängt med en dörr. I denna portal förevisade därefter Christer vapnet. Han kommer inte ihåg om också hölstret fanns med. Efter visst ackorderande så bestämdes priset till cirka 5000 000 kronor. Mannen betalade med 1000 lappar och eventuellt några hundralappar. Han hade pengarna i en rulle i fickan. Personen hade rätt gott om pengar, men hur mycket pengar han hade känner inte Christer till. Efter att ha fått pengarna i sin hand överlämnade han vapnet antingen i en väska eller också vapnet för sig. och Därefter gick Christer från platsen, över bron, tillbaka. Och åt vilket håll köparen gick känner han inte till. Christer beskriver mannen som 20-25 år gammal, något kortare än Christer själv, som är 185 cm. Det finns en annan uppgift att han är 186 cm, men det spelar ingen roll. En centimeter är inte. Han hade sydländskt utseende men pratade svenska utan brytning. Han var troligen klädd i jeans. Han hade fina joggingskor på sig och var i övrigt klädd i en kortärmad sommarkorta. Krister kan inte ge någon ytterligare beskrivning av mannen. På fråga om inte Krister hyste betänkligheter att sälja sitt vapen som han har licens på och där tillverkningsnumret finns registrerat på Christer själv till en person som sannolikt har en kriminell bakgrund uppger Christer att han har funderat en aning på detta. Han ställer sig själv frågan om vapnet efter försäljningen kunde komma att användas i något brottsligt sammanhang och att Christer därefter kunde bli inblandad i saken. Han gjorde emellertid den bedömningen att det här var inte fråga om någon våldsbrottsling som man kunde befara utföra några våldsdåd. På fråga om Christer känt oro för vad hans försålda vapen skulle användas till uppger han att han erinrar sig särskilt att när han fick reda på vad som hänt vid Stureplan, där ett stort antal personer blev nedskjutna och då han fick veta att gärningsmannen hade sydamerikanskt ursprung, kände han stor oro att det kunde vara hans vapen som var involverat i detta brott. När han senare fick veta att det var en AK4 och inte en 357 kände han stor lättnad. På fråga om varför Christer inte försökte sälja vapnet legalt har Christer uppgivit att han gjort den bedömningen att han endast skulle få någon tusenlapp för vapnet vid en försäljning till en vapenaffär. Christer uppskattar ett begagnat vapen av denna sort till ett värde av cirka 1000 kronor vid en försäljning. Christer A har den uppfattningen att han i det här läget hade fått flera gånger det belopp han skulle fått för vapnet vid en legal försäljning. Han befann sig också i ett ekonomiskt trångmål. Beträffande försäljningen till den här personen uppger Christer att han också hade gjort den bedömningen att det här är en man som aldrig skulle gå till polisen för att tala om att han hade köpt ett illegalt vapen. Avbrott i förhöret klockan 11.15. Och nu har de gett sig ut på en tur här till Christers landställe. Christer Ödmark och Boja har i tjänstebil begivit sig till föräldrarnas landställe för att inleda husransaken. Husransaken inleddes klockan 11.55. Förhöret återupptaget under samma förutsättningar som ovan, klockan 14.15. Christer tillfrågas om han vill vidhålla sin berättelse om försäljningen av sin revolver Smith Wesson, kaliber .357 Magnum. och Han uppger att det han uppgivit hittills om denna sak är riktig. Christer delges härmed misstanke för brott mot vapenlag genom att 1992 till en person som uppenbarligen saknade tillstånd att inneha vapen försålt sin licenspliktiga 357 av märket Smith Wesson. Christer erkänner brott mot vapenlag. Christer tillfrågas om han kan redogöra för sina förehavanden vid tidpunkten för mordet på Palme. och Han uppger att han i denna tid låg hemma i bostaden på Hälsingegatan i influensa. Han har inte sökt läkare eller annan hjälp. Han berättar att han sedan barndomen haft dåliga luftrör och att han också tagit bort tonsillerna. Han har ofta återkommande förkylningssjukdomar med bihåleinflammationer. Han kommer ihåg att när han vaknade på morgonen efter mordet och kokade kaffe så knäppte han på radion och fick då veta att Palme hade mördats. Han slog därefter på tvn för att få ytterligare nyheter om denna sak. På fråga om någon person kan styrka denna berättelse uppger Christer att han inte är säker på om han hade några telefonsamtal efter mordet på Palme. Men håller det inte för uteslutet att han kan ha pratat med sina föräldrar eller sin bror om saken? Christer kommer särskilt ihåg att han hade ont i huvudet efter en bihålig inflammation och att han har varit sjuk dels före och även efter mordet på Palme. Han gick ut utanför bostaden endast för att handla och låg annars nerbäddad. Krister tillfrågas om sin inställning till Olof Palme och uppger att han anser att Palme är en av de mest intelligenta politiker Sverige har haft. En annan sak är att Krister inte sympatiserar med den skattepolitik som Olof Palme och hans parti förde. Han har ej heller någonting emot Palme personligen av ett eller annat skäl. Han har aldrig kontaktat Palme per brev eller på annat sätt för att klaga över behandling från samhällets sida. Christer har aldrig varit politiskt aktiv men har ett allmänt politiskt intresse och följer med i debatten. Förhöret avslutat klockan 18.50. Protokoll över förhör med Christer A. Förhöret hållet den 20 januari 1995 med början klockan 11 i Christer A's sommarstuga. Förhörsledare är kriminalinspektör Ola Boja och Per Heidebäck från Rikskriminalpolisen. Besöket hos Christer A föranleddes av hämtning av kvarglömd ficklampa. Christer tillfrågas om eventuellt hölster till Smith Wesson revolven Han berättade att han haft ett svart läderhölster av obekant märke som var utfört med ett lock som kunde stängas över vapnets kolv. Christer brukade ha sin revolver i detta hölster. Han kan tänka sig att hölstret lämnades med då han sålde revolven. Han är dock inte säker på detta och har inga bestämda minnesbilder. Christer tillfrågas vidare om han kunde minnas det sista tillfället då han sköt med aktuell revolver. Han uppger att han har ett bestämt minne av att han provskjutit vapnet efter det att det varit inlämnat för reparation, vilket inträffade för massor med år sedan. Han kan dock tänka sig att han skjutit med vapnet vid något senare tillfälle, men är inte säker på det. Säkert är dock att det var för ett antal år sedan. Han berättar att han huvudsakligen använde sin Hemmer pistol vid tränings och tävlingsskytte. Han använde aldrig revolven vid någon större tävling, men använde den vid tillfällen vid klubbtävlingar. Christer ger överhuvudtaget ett intryck av att inte vara särskilt intresserad av revolven. Slut på förhör. Tar vi nästa? Protokoll fört vid förhör med Christer A hållet i Rikskriminalpolisens lokaler den 22 februari 1995 med början klockan 13.05. Förhörsledare är kriminalinspektör Bengt Ödmark och kriminalinspektör Ola Boja. Fortsatt förhör i anledning av pågående förundersökning om mordet på Olof Palme. Christer förvisas inledningsvis en patron av fabrikat Winchester Western Metal Piercing med kaliber 357 Magnum. Han uppger att han känner igen denna typ av ammunition och menar att det gör väl alla som har eller äger en .357. På fråga om han känner till de speciella egenskaperna som just denna patron har uppger han att denna är försedd med en helmantlad kula med kopparmantel. I tiden efter det att han fått sin licens för sina vapen kunde det hända att han använde ammunition av olika typer, även helmantlad ammunition. Men som träningsammunition använder han oftast kaliber 38. Han kan inte direkt påminna sig ha haft just denna typ av ammunition med det här aktuella fabrikatet. Han erinrar sig att han vid något tillfälle har använt helmantlad ammunition. Ammunitionen hade likartat utseende som Winchester Western. Han kan inte komma ihåg att han innan Palmemordet kom i kontakt med Winchester Western, men kan inte helt utesluta detta. På fråga om han vid något tillfälle skjutit av sin revolver på någon plats där man skulle kunna ta tillvara en kula uppger han att han inte kan påminna sig ha skjutit i träd eller liknande. På direkt fråga om han någon gång skjutit i tak, vägg eller golv uppger han att det var en olyckshändelse. Detta ägde rum när han bodde på Hälsingegatan. Det gick till så att han satt och fumlade med vapnet och plötsligt gick ett skott av som gick rakt in i tvn så att tv blev helt förstörd. Han betecknar detta som en ren olyckshändelse. Beträffande eventuella rester av kula uppger han att det möjligen kan finnas rester av kula i parketten. Skottet som avlossades var en mantlad kula, men om det var just den eller någon annan sorts mantlad, det vet han inte. När kulan träffade tv-rutan lossnade manteln från blykulan och fragment av manteln trängde in i parketten. Han blev senare tvungen att dra ut en hel del flisor ur golvet med en tång. Kulans blykärna hamnade inne i tvn, men gick inte helt rakt igenom. Det blev en hård knall när skottet gick av, men inga grannar hörde av sig med klagomål. Christer uppger att han blev chockad av knallen och vad som kunde ha hänt. Tvn var så förstörd att han blev tvungen att kasta bort den. Han tillfrågas om man kan erinra sig om han köpte ammunition samtidigt som han köpte vapnet. Han tror att han köpte ammunition genom klubben och han har för sig att man då, 1980, inte själv kunde köpa ammunition utan ammunitionslicens. Han kan inte redovisa de olika ammunitionstyperna han använt sig av under årens lopp. Han minns inte heller om han vid något tillfälle har köpt, inhaft eller skjutit med ammunition av just det fabrikat som användes vid mordet på Palme. Christer erinrar sig att den kula han oavsiktligt avlossade i lägenheten var försedd med kopparmantel men han kan inte komma ihåg av vilket fabrikat patronen var. På frågan när han sist talade med sin bror uppger han att han talat med brodern om det polisförhör som denna hade utsatts för. Brodern har berättat för honom om de frågor som har ställts beträffande politisk uppfattning, inställning till Palme och så vidare. Christer har under senare år genomgått en ögonoperation. Han hade tidigare glasögon. Hans synskärpa var ungefär minus tre. Angående de glasögon han använde sig av under mitten av 80-talet uppger han att dels hade han sådana som finns avbildade på hans gamla passfoto från 1982, dels ett par han fick i lumpen och eventuellt ytterligare några. Han uppger på fråga att hans mörkerseende var normalt. Christer hade ett par stålbågade glasögon som av samma typ som Stig Engström hade. Beträffande sina förehavanden under kvällen den 28 februari 1986 vidhåller han att han var hemma i bostaden och att han var sjuk. Han hade varit sjuk hela veckan före mordet till hela veckan efter mordet, sammanlagt tio dagar till två veckor. Han var så dålig att han mestadels låg i sängen, förutom de gånger han gick ut för att handla. Han hade inte något besök under denna sjukperiod och besökte själv ingen under denna tid. Han uppger att han då mordet inträffade förvarade sin revolver i bankfack eftersom det inte var skjutsäsong då. Han brukade ta fram sina vapen på vårkanten då träning och tävlingsperioden började. På fråga om man kan erinra sig när hans bror flyttade in i lägenheten på Maskat uppger han att detta skedde i anslutning till att han själv flyttade till Maskat. På direkt fråga om man kan komma ihåg att han hjälpt sin bror med att montera upp en spegel i lägenheten på Maskat uppger han att detta skedde när brodern var bosatt där. Det rörde sig om en lång, tung spegel som täckte en hel vägg. Beträffande tidpunkten för spegeluppsättningen kan Christer inte ge någon annan tidsangivelse än att det måste ha skett någon tid efter broderns inflyttning. På fråga om det kan ha skett vid tiden för mordet på Palme uppger Christer att så inte kan vara fallet. Härvid upplyses han om att hans bror i förhör uppgivit att spegeluppsättningen ägde rum på kvällen den 28 februari, dagen före eller någon dag dessförinnan. Det här måste vara fel, uppger Christer. Han kan inte förstå var brodern fått detta ifrån. Kanske denne försöker ge honom något slags alibi? Christer har ju pratat med sin bror om hela ärendet, så brodern vet säkert att han saknar alibi. Detta kan vara anledningen till broderns uppgifter. Han har i vart fall inte på något sätt sagt till sin bror att ge honom ett alibi. Brodern har inte fått några instruktioner där vid lag. På fråga uppger Christer att han inte tror att någon annan person kan fixera tiden för spegeluppsättningen. Christer vidhåller att han låg sjuk i bostaden när mordet inträffade. På fråga om man kan komma ihåg hur han brukade gå klädd under vintern 1986 eller om han hade något favoritplagg vid denna tid uppger han att han inte kan erinra sig om detta. Beträffande huvudbonad uppger Christer att han inte på rak arm kommer ihåg detta, men har för sig att han brukade använda mössa, keps, eventuellt också basker. På direkt fråga om Christer haft sin revolver utlånad vid något tillfälle uppger han att han aldrig haft sitt vapen utlånat. Ingen kan heller ha lånat vapnet utan hans vetskap eftersom han haft vapnet under full kontroll Beträffande de i tidigare förhör omnämnda kallelserna uppger Christer att han inte kan komma ihåg att han hade fått dessa kallelser eller läst dem. Förhöret avslutat klockan 16.25. Nytt förhör med Christer A hållet i Rikskriminalpolisens lokaler den 24 februari 1995 med början klockan 12.00. Förhörsledare är kriminalinspektör Bengt Ödmark. Christer tillfrågas inledningsvis om han haft tillfälle att diskutera det senast hållna förhöret med sin bror och han uppger att han träffade brodern häromdagen. De har nogsamt penetrerat den uppgift som brodern i förhör har lämnat, nämligen att Christer den 28 februari 1986 eller dagen efter eller två dagar dessförinnan fått hjälp av Christer att montera upp en stor spegel i lägenheten. Christer har alltjämt den uppfattningen att han var hemma ensam i sin lägenhet och att han var sjuk den aktuella tidsperioden och kan inte förstå var hans bror har fått dessa uppgifter ifrån. Han har heller ingen förklaring till sin brors uppgifter. Beträffande de gånger som Krister hjälpt till med att montera upp speglar uppger han att han har varit sin bror behjälplig med detta vid två tillfällen. En gång på en adress, en gång på en annan adress och inte, som brodern uppgivit, ytterligare en gång. Han minns att han hjälpte till med detta i samband med broderns inflyttning på Maskat 1980 och på Maskat hjälpte han till med att montera upp samma spegel. Det var nämligen så att brodern hade träffat en flicka som hade flyttat in till honom och det var hon som ville att spegeln skulle flyttas eftersom den var uppsatt vid sängen. Christer kan ej på rak arm komma ihåg när detta skedde men det måste ha ägt rum en tid efter broderns inflyttning. Han kan inte erinra sig ha satt upp spegeln vid sängen på den andra adressen. Vad han minns är att han hjälpte till med flyttningen och kommer ihåg att han för ändamålet hyrt en liten lastbil med kapell. Brodern hade denna tid ej något körkort. Christer uppger beträffande den skjutbana som brodern påstår sig ha besökt tillsammans med honom att det måste röra sig om jaktskyttebanan Tyrved som är belägen mellan Södertälje och Nynäshamn. Han kommer ihåg att brodern vid något tillfälle eller några tillfällen följt med honom till denna skjutbana. Detta måste vara i tiden efter det att Christer fått sin jaktvapenlicens i slutet av 80-talet eller i början av 90-talet. Han uppger angående sina glasögon att han har använt sig av olika typer av glasögonbågar, både av plast och metall. Han har också använt linser. Beträffande förvaring av sina handeldvapen uppger han att han förvarade både pistolen och revolven i bankfack under den period då det inte var tävlings och träningssäsong. Förhöret är genomläst och avslutat klockan 15.30. Snart får vi höra Christer själv prata. Protokoll fört vid samtal hållet på åklagarmyndigheten den 2 april 1998 klockan 10.00 mellan chefsåklagare Jan Danielsson och kriminalinspektör Bengt Ödmark och Christer A. Christer A har inställt sig efter kallelse per telefon. Danielsson upplyste Christer A om att det brott, brott mot vapenlag, han tidigare delgivits misstanke för kommer att avskrivas eftersom preskription inträtt. Christer tillfrågas om hans tidigare berättelse om hur han frånhände sig i sin 357a Allt jämt är gällande och med sanning överensstämmande. Vilket juristspråk. Christer svarar att han står fast vid sin tidigare utsaga. På upprepade frågor om hans berättelse är sann svarar Christer att han håller fast vid sin gamla berättelse. Danielsson framhåller för Christer att det är av stor betydelse att vinna klarhet i denna sak eftersom det finns en risk att Christer Petterssons försvarare skulle vilja använda sig av detta som en alternativ lösning till förmån för sin klient och att därmed Christer kunde räkna med att bli tvingad att vittna i rättegången med alla de olägenheter som det skulle medföra. Nytt förhör. Protokoll fört vid förhör med Christer A. Förhöret genomförs måndagen den 17 januari 2000 med början klockan 11.15. Förhörsledare är kriminalinspektör Lennart Gustafsson. Förhörsvittne ej tillgängligt. Detta är alltså åtta år innan Christers död. Nu kommer det vara en dialog mellan förhörsledaren och Christer A. Så när jag säger F så menar jag förhörsledare Lennart Gustafsson. Och när jag säger C så menar jag Christer A. Fortsättningsvis i detta förhör kommer den hörde att benämnas med sitt tilltalsnamn Christer. Förhöret genomförs i Rikskriminalpolisens lokaler, våningsplan 9, Polhemsgatan 30 Stockholm. F. Inledningsvis tillfrågar jag dig, Christer, om det är någonting du vill beröra, tillägga eller korrigera till tidigare förhör. C. Nej, jag kommer inte ihåg det där utan till. Det var ju många år sedan. Jag tycker jag sagt det jag vill säga. F. Står du fast vid de uppgifterna du lämnat till Bengt Ödmark i tidigare förhör? C. Jo, det är ohörbart. Det har jag inget att tillägga. F. Christer. Kan du berätta när och var du köpte den aktuella revolven? C. Var jag köpte den? F. Mm. Om du köpte den privat eller om du köpte den på någon firma? C. Jag tror jag köpte den samtidigt med min Hemeli. Det var. Jag har fått ohörbart skjutet ihop guldmärket. Fick man liksom söka licens då och sen så jag köpte nog nästan samtidigt eller samtidigt tror jag. Det var en. Det var en liten affär, en vapenaffär låg på. Den låg. Vad heter det? Berzelii park där gatan arsenals. Arsenalsgatan tror jag det var. Mellan Kungsträdgården och Berzelii Park tror jag det är någon liten kort gata, tror jag det var. Där. Nu kommer jag inte ihåg vad den där affären hette, men det var mitt emot någon av de här auktionsfilmerna. Men jag tror inte jag kommer ihåg själva namnet. Ohörbart. Det var ju bra länge sedan det där. F. Om jag hjälper dig lite på traven här, Christer. C. Ohörbart. F. Ja, det är en affärs. C. Ohörbart. Privat, det var det inte, utan det var en affär. F. En affär som sysslade med vapen. C. Ja, det var en sån där sport. Sportskyttevapen. Jo, det var det. Men jag kommer inte ihåg själva namnet. F. Vi har en uppgift här, Christer, som gör gällande att du ska handla det på Sportskyttematerial, Arsenalgatan 3 i Stockholm. Kan det stämma? C. Vad hette det? Sportskytte? F. Material. Arsenalgatan 3, Stockholm. C. Arsenalgatan stämmer, men själva numret det kommer jag inte ihåg. Själva numret utan till. men det kan det vara. Det var väl bara en där kanske. F. Vad beträffar revolven? Köpte du den ny eller var den begagnad? C. Ja, det var split vet jag väl inte. Jag tror den kanske var bättre begagnad. Ohörbart. F. Kommer du ihåg C? Abliter. Den såg ny ut, men den själva utseendemässigt såg den ny ut, tyckte jag. Men den kanske var bättre begagnad och inte används så särskilt mycket. Den såg ny ut. Det var ingen fel på den. F. Kommer du ihåg vad du fick betala för revolven, Christer? C. Nej, det kan jag inte, men vänd dig till den här firman. Då måste jag ha papper på. F. Ja. Nu är det så att den här firman inte existerar längre, Christer. C. Ja, men han som hade firman kanske har fortfarande kvar papperna. För jag har inga papper på det där själv. Jag har bara de där licenserna. Men det är de här kvittorna på köpsumman och sånt där, den har inte jag. Ohörbart. Men vänd dig till den där killen som ägde affären. Han kanske har den någonstans i något arkiv. F. Okej, okay, Christer. Då har vi klarat av inköpet och då vill jag fråga dig också. Du har i förhör daterat 1995, uppgivit att du vid ett tillfälle har haft vapnet inlämnat för reparation. Kan du erinra dig se? Ja, det var nog fel på. Ja, det har klickat ibland. Ibland gick det att skjuta som vanligt, men ibland någon gång emellanåt så var det klick och då, då gick jag till någon ohörbart generalagent som hade någon affär eller han hade det i källaren på sin villa. Kommer inte ihåg vad han hette. Maskat, kanske någonting. Han hade, så jag gick då på, ja, så han skulle titta på den och då var det visst någon sorts attapp eller någonting Oerbart. Axel eller vad det var som höll själva hanen då som visst hade spruckit eller gått av. Det var någonting sånt. Det var därför den klickade. F. Hur länge hade du vapnet inlämnat hos Maskat, kommer du ihåg det? C. ja han reparerade inte själv. Han sa att han skulle skicka över det till Amerika, så han skickade iväg det då. Sen tog det väl några månader kanske. Jag gissar på det. F. Kommer du ihåg ungefär i tid när det här är? Du köpte ju vapnet 1980. C. Nej, fråga Maskat om det. Han har väl papper på det. Fråga Maskat. F. Kommer du ihåg vad du fick betala för reparationen? C. Ja, det var det väl. Dels var det ju själva reparationen. Och så var det sån här flygfrakt då. Nej, det var väl inte så mycket. Nej, jag kommer inte ihåg. Du får fråga Maskat. F. Okej. Okay. Du har då sagt att vapnet lämnades in till Maskat. Och Maskat skickade det till USA, till C. Det vet jag inte om han är generalagent nu, fortfarande. Men då var han det för Smith and Wesson F. Var det rätt uppfattat att vapnet var borta då så att säga från din ägo för reparation i en eller flera månader säger du? C. Ja, jag lämnade ju in det då. Sen fick jag komma och hämta det då när F. Och vad uppskattar du tiden så att säga? C. Någon eller några månader kanske? F. Om vi säger så här då, Christer. Det här inlämnandet av vapnet till maskat för reparation. Är det före eller efter mordet på statsminister Olof Palme? C. Ja, det måste väl vara före? Jo, det är det. Jag har inte exakta årtalet i huvudet, men jag tror det. Fråga maskat om det så får du exakt exakta datum. F. Ja, men din egen uppfattning? Alltså, du köper vapnet 1980. Om Palmemordet är 1986. Det är sex år att spela på där. Är det lång tid efter inköpet det blir fel på det? Eller är det i nära anslutning till Palmemordet? C. Jag tror det var före. Jag tror det. F. Men hur långt före, Christer? Kan du erinra dig det? C. Tror det var en sommar jag lämnar in det? Eller vår? Eller sommar? Palmen var skjuten på vintern? F. Februari. 1986. C. Så det måste väl ha varit året eller flera år, ett eller flera år före, tror jag. F. Du för inga dagboksanteckningar över sådana här saker? C. Nej, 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 för inte dagbok över någonting. F. Och vapnet, när det var klart, hur fick du det tillbaka? C. Ja, jag hämtade i hans, eller i hans källarlokal. F. Det är uppfattat. Jag har en fråga här som berör uppgifterna att du har sagt i förhör att aktuell kväll då Palme blir mördad, det vill säga den 28 februari 1986, så ska ditt skjutvapen Smith Wesson revolven, vara inlåst i ett bankfack. C. Ohörbart. F. Men då frågar jag dig, vilket bankfack, vilken bank och på vilken gata? C. Det var väl där vid Kungsträdgården? Den hette PK banken. Nu heter den väl Nordbanken? Det är samma bank. Jag hade sånt där notariatkonto där. Sen hade jag något bankfack där samtidigt. Så när det var vintersäsong, då sköt man ju ingenting. Man tränar ingenting. Så att ja, jag hade inget sånt där kassaskåp så att. Så då tänkte jag att jag har vapnet på den säkra sidan. Ohörbart. F. Vet du om den här banken hade såna här rutiner att man fick fylla i en liggare då man besökte sina bankfack. Minns du det? C. Ja, man fick ju fylla i ett bankfacksnummer och så skriva underskrift och så datum och så. Och om de inte känner igen så kollade de lägget. Det var en sån där liten lapp som de hade lagt block som man fick fylla i. Man fick ta en lapp och så fylla i då namn och bankbox och skriva och så. och så kollade de och sen släppte de in och sen blev man insläppt i själva det där bankfacket. F och är det rätt uppfattat att du hade vapnet där den 28 februari 1986? C. Ja, jag hade det där fram till, ja, till våren när man började träna då. Jag brukade ha det så. F. Då får jag tacka, Christer. En fråga till här som lyder så här, Christer. Har du några foton, fotografier på det här vapnet som du har ägt? C. Du menar såna där broschyrer, eller? F. Nej. Jag tänker på privata fotografier, att man tagit kort på till exempel att du är ute med vapnet och skjuter på någon skytteförening eller något sånt där. Eller att du har foto för stöldbegärliga skydd så att säga. C. Ja, för stöldförsäkring då menar du? Som man ska visa försäkringsbolag ifall man får inbrott? F. Ja, jag tänkte allmänt bara om du har foton på den aktuella Smith Wesson revolven som vi eftersöker. Om du har det någonstans? Se, när vi var ute på Kaknäs en gång, då tog vi en sån där liksom gruppbild. Jag har, tror jag, men då... Nu vet jag inte var jag har det där. Jag tror... Jo, det var, det var en av de där i klubben. Han skulle visst snacka om att han skulle emigrera till vad det var, Australien. Eller långt bort i helvetet. Så vi var några man då som radade upp sig då, där. Så då står vi där och så tog vi liksom sån här gruppbild och då hade vi ju F. Är det någon bild du har kvar och kan visa för utredningen här? C. Jag vet inte, men jag har ett svagt minne av det. Det är möjligt att de andra, jag tror, jag kanske visade dem eller gav dem ohörbart. Du kan väl fråga dem kanske? F. Det kan inte vara så att du kan titta hemma själv, Christer? om du har den här bilden på den här aktuella revolven. och i så fall kan jag hjälpa till och överlämna den till undertecknad här. C. Jag vet inte om jag har den. F. Men du kan väl undersöka det, Christer? C. Ja, undersöka kan jag. F. Då tackar jag för det. C. Vad var det för mening med det? F. Jo, men det vore intressant att se just det vapnet som du då har försålt, som du säger, att kunna se det. C. Ohörbart. Det är bara att titta i en sån där Smith Wesson katalog, så ser ni hur det ser ut. Ohörbart. Eller vad är det för mening med det, om det redan finns riktiga fotografier? F. Men jag frågar om du hade några fotografier på din tidigare Smith Wesson revolver som du har ägt? C. Ja, det är möjligt att jag har det någonstans. Ohörbart. F. Har du i så fall lust att överlämna det till undertecknad? C. Ja. Om jag hittade? F. Då tackar vi för det, Christer. Och så släpper vi den frågan och går vidare i utredningen eller förhöret här. C. Ohörbart. F. Jo, det är jag medveten om, Christer. Jag tänkte höra med dig. Har du några stamkaféer som du besöker när du är inne och går i centrala Stockholm? C. Ja, stam och stam. Jag vet inte om man kan kalla det för stam. Man går. Det beror väl på vad man Känner sig sugen på en fika går man väl inte på kafé? F. Men är det några kaféer i centrala Stockholm som du besöker mer regelbundet under årets lopp? C. Ja, när jag bodde uppe i Vasastan. De hade ett där på, på Odengatan där mitt emot. Oerhört. Ja, så, så var det det på Kungsgatan. Biblioteksgatan finns det och sen där uppe, uppe på Sveavägen också. De hade det är väl en ny regi där nu. De hade såna här gamla fotografier. Svartvita fotografier över hela väggarna. Ohörbart. F. Var ligger det kaféet någonstans? C. Mittemot. F. Vad då? C. Tunnelgatan. F. Är det alltså mittemot platsen där Olof Palme blir mördad? C. Ja, det är nästan. Ohörbart. Sen finns det ju det där vid hörtorgskrapan. Det är någon turkisk familj som har något kafé där. Där brukar jag gå ibland. De har sån där spelbutik där vid Hötorget. Ohörbart. F. Krister, i utredningen här så har vi ju då tillfrågat de här som äger kaféet på Sveavägen. Café Svea, som det heter, och ligger mittemot mordplatsen. Och vi har ju förvisat foton på dig för dem som jobbar där och ägarna och det här och de har gjort gällande att sedan 1988 har du varit stamkund som de betecknade på det här kaféet. Kan det stämma? C. Är det de gamla ägarna? F. Svar ja. C. Ja, det beror ju på vad man menar med stamgäst. F. Ja, de påstår att de ser dig på det här kaféet från 1988 och framåt minst tre, fyra gånger i veckan. Vad har du att säga om det? C. nej, 3-4 gånger i veckan. Sa du det? Nej, jag har inte fört någon eh, oerbart. Just 1988 oerbart. Men eh, ja, man går väl någon gång ibland när man går från Vasastan och ner till stan. Då går man ju ohörbart. Så att eh, om man ska åt det hållet så F på C, 3-4. Att jag skulle vara där varannan dag. Det vet jag inte var de fått det ifrån. För att 3-4 gånger i veckan, det innebär ju varannan dag oerhört. Men någon gång emellanåt går jag in där. F. Christer, på årsdagen av mordet på Olof Palme. Har du besökt eller gått förbi mordplatsen eller graven då? C. Det vet jag inte. För det är ju många årsdagar. Det är ju 13 årsdagar. Så jag går väl förbi där många dagar om året när man är i stan. Då går man ju där vid centrum, så det är eh, ohörbart. Jag kan. Eh, jag kan inte svära på det. Det är säkert många. Det är centrala delarna av Marösey F. Christer, jag vill fråga dig också om en annan sak och då får vi gå tillbaka lite i tiden. Om vi säger i mitten av 80-talet när det bodde på Maskat. Var du ofta på bio då? C. Någon gång emellanåt? F. Vad brukar du se för sorts filmer? Vad är det som väcker dina intressen? C. Det är väl inte så ofta? Det är väl mest att man tittar på TV? Jag tittar ju i tidningar, på annonser och sådär. Oerhört. F. Men vad är det som tilltalar dig då, Christer? I mitten av 1980-talet? Är det seriösa filmer, eller våldsfilmer, actionfilmer eller naturfilmer? C. Jag vet inte vad jag ska svara. F. Då frågar jag dig, Christer. Har du sett filmen Bröderna Mozart? C. <laughs> Nej. Avdelning för ledande frågor. F. Nej. Jag ställde bara frågan. Har du sett filmen? Det är väl ingen ledande fråga? C. Ja. <laughs> oerbart. F. Ja, men det är ingen ledande fråga om jag frågar om du har sett filmen. C. Ja. <laughs> F. Har du sett den? C. Nej. Men Olof Palme hade tydligen sett den. F. Vi lämnar filmens värd, och går vidare i det här förhöret. Du har sagt i tidigare förhör med Bengt Ödmark att anledningen till att du sålde det här aktuella vapnet, Smith Wesson revolven, var att du låg efter med en hyreskuld. Stämmer det? Ja, bland annat. F. Då frågar jag dig. Du fick ju som sagt 5500 500 kronor för det här vapnet. Och du hade tydligen en skuld på 20 000 vid aktuell tillfälle. Vad sålde du förutom vapnet för att få ihop de här pengarna på hyreskulden? C. Jag sålde lägenheten. F. Ja, det har jag förstått också. Men du låg ju efter, så att säga. Det var akut, har du sagt i förhör. C. Ja, det var för att jag var... Det var en mäklare. En HSB-mäklare. Det var en HSB-lägenhet. De hade mäklarkontor på Fleminggatan. Och som hade hand... Det var en kvinnlig mäklare. Hon som hade hand om Haninge och Handen. Och Västerhaninge. Och det var, hon var på semester då. Hon skulle... Då frågade jag vem är det som är i hennes ställe då som har hand om det här? Ja, det är ingen, så jag fick ju vänta tills hon kom tillbaka från semestern. Sen när jag fick pengarna då när jag hade sålt lägenheten, då hade jag pengar. Sen betalade jag skulden då. Sen fick jag ju det som var över. F och nu kommer en jäkligt bra fråga av förhörsledaren F. Men varför väljer du just att sälja Smith Wesson revolven? Varför säljer du inte något av de andra vapnen? C. Ohörbart. F. Förlåt. C. Det var väl ingen som frågade efter det? Ohörbart. C. Jag hade ju två stycken. F. Men ändå så visste du ju då att det förelåg ett intresse från polisens sida att provskjuta det här vapnet och du har ju följt palmutredningen ganska noga. Har du själv sagt? C. Jo, i och för sig, men jag trodde inte att det var intressant. Det var de där första åren, första tiden. F. Men en så intelligent man? C. Ja, då tog jag för givet att den skulle vara intressant den här första tiden. Ohörbart. Och den var inte intressant? Då var den väl inte intressant efteråt heller? Ohörbart. F. Men Christer, en så intelligent man som dig, du måste ju förstå att säljer du ett vapen som du har licens för, står skriven för, säljer det till en okänd person i centrala Stockholm, så måste du väl begripa i alla fall, att det här vapnet ska användas i kriminella sammanhang och att du en dag kanske får stå till svars för det. Eftersom vapnet står registrerat på dig. eftersom Hur tänker man då? Jag menar, du är ju en vaken kille vid den här tiden också. C. Nej, jag kanske inte var så vaken. F. Men har du tänkt på följderna? C. Jo då, jag har tänkt på följderna efteråt. F. Och här är en anledning till varför du sitter här igen. C. Ja, sen var det ju det här med Bengt Ödmark. Han frågade om det där. Det var någon massaker där på Stureplan då. Lite efteråt tror jag. Ohörbart. Men då tänkte Ohörbart. Det kunde ju faktiskt vara min. Men det var det inte. De hade en sån här AK4. Så att det var då som Ödmark sa då att jag var misstänkt för vapen, grovt vapenbrott. Så skulle han anmäla mig för det. Och det gjorde han också. F. Okej, vi lämnar den biten. C. Det var väl samma åklagare? Vad hette han? F. Helin. C. Ja, han skulle göra en undersökning på det där och det gjorde han tydligen, så ja, så väntade jag ju bara på att de skulle komma och sätta mig bakom lås och bom, men eh, ohörbart. Jag vet inte vad som hände. F. Ja, det var väl så att det var preskriberat. C. Nej, ah, jag vet inte. Vilken tid var det då? F. Vi lämnar den biten för, C ohörbart, F. Så kan vi prata om det i senare förhör. Jag vill nämligen gå vidare här och jag vill ställa den fråga om du i tiden runt 1985, 1986, då du bodde inne i centrala Stockholm, umgicks eller hade någon flickvän? C. Vad angår det dig? F. Det skulle vara bra att få prata med henne i så fall. Hade du någon flickvän som du kan namnge vid den här tiden i fråga? C. Men det angår inte dig. F. Du vill inte svara på det. Är det rätt uppfattat? C. Ja, det är det. F. Okej, okay, Christer. Du har rätt att svara så. Och då ska jag avslutningsvis tillfråga dig, Christer. Var någonstans befann du dig den 28 februari 1986 vid 23.20-tiden? C. Ja, det var ju mitt i natten, så jag låg väl hemma och sov. Jag brukar göra det halv tolv på natten. F. Och var någonstans låg du och sov? C. Hemma. Och var var hemma då? C. Helsingegatan. F. Och var fanns ditt vapen, Smith Wesson revolven vid tiden? C. I bankfacket. F. Tack för det. Har Christer någonting att tillägga eller korrigera till dagens förhör så har du möjlighet att säga det nu. C. Ohörbart. Kommer inte på något just. F. Okej, okay. önskar du lyssna igenom det här bandet eller önskar du ta del av det utskrivna förhöret när det är klart? C. Ja, du får skriva vad du vill i förhöret. Det gör ni ändå. F. Nej, men Christer, det är ju så här att du har fått prata fritt in i bandspelaren här. Jag har ju hållit fram bandspelaren och det är dina ord som kommer att skrivas ut. Så du har din fulla rätt att lyssna på bandet och även ta del av förhörsutskriften. Önskar du det, Christer? Svara ja eller nej. C. Jag struntar i det. Skriv vad du vill i föret. Skriv vad du vill. Jag bryr mig inte. F. Du bryr dig inte. Då avslutar vi förhöret och klockan har blivit 11.50 den 17 januari 2000. Stockholm som ovan. Lennart Gustafsson, kriminalinspektör. Nästa förhör med Christer A. Förhöret hållet i Rikskriminalpolisens lokaler Polhemsgatan 30 i Stockholm. Onsdagen den 7 februari 2007, alltså ett år innan Christer dör. Förhöret börjar klockan 12.15. Förhörsledare är kriminalinspektör Lennart Gustafsson, kriminalpolisens Palmeenhet. När man läser upp förhöret så är F förhörsledaren och A står för Krister, Christer A. Christer är delgiven att han höres upplysningsvis i anledning av pågående förundersökning om mordet på Olof Palme den 28 februari 1986. Fortsättningsvis kommer den hörde att benämnas med sitt förnamn Christer. Christer är delgiven att förhörsledaren kontinuerligt under förhöret läser in Christers uppgifter till lika svar. Christer har också fått klart för sig att han i vissa delar av förhöret själv kommer att få prata fritt in i bandspelaren, det vill säga dialogförhör. Christer tillfrågas om det är någonting han vill korrigera eller tillägga till tidigare förhör som hållits med honom. Christer uppger att så ej är fallet. Christer berättar att han fortfarande bor på maskat. Han är fortfarande arbetslös. På fråga hur han livnär sig uppger han att han har pengar kvar från försäljningen av sommarstugan som ägde rum 2006. På fråga hur Christer fördriver sina dagar som arbetslös uppger han att han sitter mest hemma och tittar på TV och framförallt sportsändningar. Beträffande sitt umgänge uppger Christer att det är väldigt få han umgås med. Han är för det mesta ensam. Christers föräldrar är avlidna. Pappan avled 1994 och hans mamma år 2000. Christer har en bror född, maskat Krister berättar vidare att han inte har något förhållande. Krister är inte aktiv i några föreningar. Hans intresse för skytte är avslutat. Han avslutade sitt medlemskap i skytteföreningen för cirka 15 år sedan. Anledningen till att han slutade i skytteföreningen är att han har försämrad syn. Åldersförändringar, vill Krister tillägga. Christer berättar att han inte på något sätt är politiskt aktiv, men att han däremot var fjärde år röstar. F. Christer, du har under en längre tid varit föremål i palmutredningen och grovgrunden för det har jag klargjort för dig att det beror på vapnet som du har haft och som du påstår skulle ha sålt. Jag skulle vilja ställa en fråga till dig, Christer. Vad var dina tankar Funderingar då du fick reda på att statsminister Olof Palme hade blivit skjuten på Sveavägen den 28 februari 1986. Kommer du ihåg vad du tänkte och funderade? A. Ja, jag satte väl på tvn där på morgonen och tittade på nyheterna. F. Var bodde du då? A. Det var i Vasastan, Helsingegatan. F. Vad funderade du? Vad tänkte du? A. Ja, man vill ju följa med. F. Vad var dina egna tankar och känslor? A. Jag vet inte hur jag ska beskriva det. F. Vad tyckte du om Olof Palme? A. Som person? F. Ja. A. Jag vet inte. Jag har aldrig träffat honom. F. Som politiker då? A. ja som politiker tyckte jag väl inte om honom. F. Och anledningen till det? Vad var det som inte... A. Det var väl inte den inriktningen som jag höll på? F. Kan du beskriva dina känslor när du fick reda på att Palme hade blivit mördad? A. Ja, jag är, jag är inte så bra på att beskriva känslor. Grät du eller blev du glad? A. Nej, jag varken grät eller blev glad. Vad var dina tankar om vem som kunde ha gjort det här? Ja. ja, man undrade ju. Det var ju spekulationer. Det gick ju inte att köpa tidningarna ohörbart. Det var väl Lisbeth Palme som hade sagt någonting om ohörbart. Var du nere och tittade på motplatsen? Ja, Nej, jag satt och tittade på TV och jag såg ju att det var mycket folk där. Det var ju ett berg av blommor där. F. Kommer du ihåg vad du gjorde fredagskvällen den 28 februari 1986? A. Ja, det var ju sent på kvällen så jag var i bostaden. F. Var? A. Ja, Det är maskat men jag utgår från att det är Hälsinggatan. F. Hade du sällskap av någon? A. Nej, jag var ensam. F. Var du ute någonting under kvällen? A. Nej, det var ju mitt i natten. F. Jag ställer frågan återigen. Alla fick vi ju olika känslor när vi fick reda på att vår statsminister brutalt hade blivit skjuten på en gata i centrala Stockholm. Vad var dina känslor? Overklighet. Man kunde inte liksom, liksom ta till sig det, kanske. Man hörde ju på tv och de visade bilderna. F. Vad var det som störde dig gentemot Olof Palme? Vad var det för någonting som du tyckte inte stämde med din... Eh, A. Nej, det var det socialdemokratiska partiet. Det var inte Palme som person. F. De politiska åsikterna. A. Nickar. F. Du nickar. A. Ja, jag är ingen socialdemokrat. F. Nej. Och varför är du inte det? A. Det är väl ett fritt land. F. Ja, absolut. Ganska snart efter mordet, några dagar efter, sitter Holmer, bland annat, länspolismästaren i Stockholm, som numera är avliden, och förevisar ett liknande skjutvapen som troligen gärningsmannen har haft, det vill säga en Smith Wesson. Vad tänker du då när du ser honom visa ett sådant vapen? Och då tänker jag på att du själv innehade ett sådant vapen. Ja, jag tänkte väl att de skulle hitta vapnet snart eftersom de visste vad det var för vapen. F. Vid den här tiden, var fanns det ett vapen då? A. Nej, det här var väl på vintern, så att jag hade dem inlåsta i ett bankfack. På vintern, när det inte var säsong? När det var säsong, då hade jag dem hemma. F. Var någonstans hade du dem inlåsta? Sa du? A. I ett bankfack. F. På vilken bank? Ja, nu heter det visst Nordea, men det är den där banken som låg vid Kungsträdgården. F. Vapnet var inte utlånat på något sätt. A. Nej. F. Du hade full kontroll på var det fanns. A. Ja, men när man skjuter tävling, då är man utomhus för det mesta, på våren och sommaren. På vintern är det ju ingen tävling. F så kom de här kallelserna. och Det var ju allmänt känt via massmedia att innehavare av aktuell vapentyp Smith Wesson revolver skulle uppvisas för polisen. Hur funderade du då? Vad tänkte du? Jag tänkte väl att de kommer att knacka på dörren en av dagen. F. Gjorde de det? A. Nej. F. Men du fick ju tillsänd kallelse. A. När jag bodde där på Hälsingegatan var det ingen som kom och knackade på dörren. F. Men du fick kallelse att du skulle komma och visa upp vapnet. A. Inte när jag bodde på Hälsingegatan. F. När fick du brev om att komma och visa upp vapnet? A. Ohörbart. Jag tror det var Bengt Ödmark som... Ohörbart? Nej, jag hade flyttat ut till Västerhaninge. F. Men du hörsammade inte själva kallelsen. Varför gjorde du inte det för? Förstod du inte att du på något sätt skulle bli misstänkt i den här stora utredningen om att inte hör samma kallelsen om att ha en sån här revolver? A. Jag tänkte väl att kommer de inte de första åren, då kommer de väl inte senare heller? F. Vad gjorde du med kallelsen? A. Nej, efter ett par år då så har jag ohörbart. För det börjar med, vad hette han som var ohörbart? Ja, det var väl någon i alla fall. F. Polis. Ja, Nej, inte polis. Det var, någon, det var någon vecka eller månad efter som vart anhållen och fick sitta en vecka. F. Maskat. Men annars fotokonfrontation. Det var som att ohörbart. De hade talat om för den här killen som var identifierad i förväg vad det var för någonting, vad man ville ha för resultat. Så åkte han in där. Sedan när han var frisläppt, då tog de oerbart. Så jag vill inte medverka i de här utredningarna. Konfrontationen med Christer Pettersson var också en sån där videokonfrontation. Det var åtta nio man. En var Christer Pettersson, en A-lagare, och sju åtta poliser. Så talar de om för Lisbetet att ohörbart. Kommentar. Han har helt rätt där, Christer. Med kritiken där. F. Du har följt utredningen väldigt intensivt, verkar det som, Christer. A. Nej, men jag har följt. F. Du svarar aldrig på frågan angående kallelsen. Varför hörsammar du inte den? A. Jag vill inte bli inblandad. F. Men det förstår du väl Christer? Att hörsammar man inte en kallelse angående ett vapen, då blir man ju... Ville du jävlas, eller varför? A. Nej, men jag har inget förtroende för... F. Du har inget förtroende för utredningen. A. Nej. Det är den största jävla skandalen någonsin på hela 1900-talet. F. Men då har du ju förvärrat den genom att inte hörsamma kallelsen. A. Ja, då får det väl bli så. F. Har du inget förtroende alls för myndigheter? A. Nej, inte för polisen. Ni gör säkert så gott ni kan. Ohörbart. F. Men Christer, du är ju en intelligent kille, som jag har sagt. Du borde ju ha begripit. Att hörsammar man inte den här kallelsen som du fick att du skulle komma och visa upp skjutvapnet så förr eller senare så knackar polisen på dörren. A. Ja, då får de göra det. F. Men under tiden... A. Ni får klara den här utredningen utan min medverkan. Det har jag sagt för länge sen. Att jag står utanför det här. F. Men du kan förstå varför du blir föremål för förhör. A. Du visst. F. Det är ju självförvållat. A. Ja, då får det väl vara det då. F. Innan vi inledde det här förhöret formellt så talade jag om vad jag tyckte och tänkte och jag sa till dig och jag säger det återigen här på bandet att jag tror inte att du har sålt det här skjutvapnet till någon okänd person. Det är liksom inte. Det är liksom inte din stil tycker jag. Och du är som sagt var lite för klar i huvudet för det. Jag vädjar till dig att idag, vid det här förhöret, nu tala om var det här skjutvapnet tog vägen, Christer. Var det finns, om du kan hjälpa oss med det. A. Nej, jag vet inte, utan du frågar ju först om jag hade någonting att tillägga till det jag sagt förut och jag har ingenting att tillägga. F. Det har du inte. Men vad tänker du när jag påstår att jag, A. nej, det är inget personligt. F. Nej. Men hur funderar du, eller vad tänker du, när jag säger att jag köper inte att du sålt vapnet, utan jag tror att vapnet är någon annanstans? A. Ja, då får du väl tycka det. Du får tycka vad du vill. F. Ja. Men jag har ingenting personligen mot dig, Christer, utan jag köper inte att du har sålt det här vapnet. Det finns någon annanstans. Jag tror att du innerst inne vill också att det här mordet ska klaras upp. Och Vi kanske kan vara en bra bit på väg om du till att börja med talar om var det här vapnet finns. A. Är tyst. F. Varför sålde du det? Du säger att du har sålt det. A. Mm. Mm. Ja, jag tänker inte ändra mig någonting. F. Men varför sålde du det? Du har påstått tidigare i förhöret att du sålt det. Varför sålde du det? A. Nej, jag var tvungen att sälja lägenheten där som jag hade på Västerhaninge. Jag låg efter med hyran där så att, så jag behövde lite pengar. Sen efter att jag sålt den där lägenheten och reglerat skulden så flyttade jag ut till sommarstugan. F. Vad fick du för skjutvapnet? A. Ja, det var väl någonting. Det står i papperna här, så jag tänker inte ändra mig på någonting. F. Krister. Vi har ju haft bandspelaren avstängd nu nästan en kvart och suttit och spånat lite grann fram och tillbaka om själva utredningen. Och jag uppfattade som den här diskussionen då när bandspelaren var avstängd så som vara väldigt spontan från din sida. Och jag har ju klargjort för dig också vad jag står och tror och tänker så att säga. Kanske mer privat än vad jag är som förhörsledare just nu. Och syftet med det, Christer, det har ju varit att jag vill klargöra för dig att så länge vi inte får besked, ett ärligt besked, om var ditt skjutvapen har tagit vägen, så är det här fortfarande en öppen historia och jag har vädjat till dig återigen att du talar om, Christer, var det här skjutvapnet tog vägen och varför du gjorde dig av med det. A. Jag har inget i övrigt att tillägga om vad jag har sagt tidigare. F. Men du förstår att så länge du inte kan klargöra för omständigheterna så är du fortfarande intressant för oss. A. Ja, jag bryr mig inte. F. Du bryr dig inte. A. Nej. F. Jag berättade för dig att jag själv tror att det här mordet har begåtts av en tillfällighetsmördare som av rena slumpen har sett paret Palme den här fredagskvällen den 28 februari 1986 vad har du för funderingar när jag berättar sånt? Hur tänker du då? Ja, det får ju du stå för själv. Dina åsikter får du stå för. F. Kan det vara så, Christer, att det är du som av ren slump den här kvällen, den 28 februari 1986, har sett Olof Palme och utfört den här gärningen? A. Nej. F. Du berättade inledningsvis att du inte var någon vän av Olof Palme. A. Nej, jag är inte socialdemokrat. F. Var du ute och gick den här fredagskvällen den 28 februari 1986 i centrala Stockholm? A. Nej, jag var hemma. Jag brukar vara hemma på kvällarna. Jag går inte ut så särskilt mycket. F. Får jag fråga dig, varför vill du inte vara behjälplig och svara lite mer utförligt på mina frågor och berätta? A. Nej, därför att jag inte har något förtroende för polisen i den här palmutredningen- så jag vill inte ha något med varken polisen eller palmutredningen att göra. F. Men förstår du inte att du fortfarande blir intressant i den här utredningen så länge du inte sanningsenligt talar om vad som hänt med vapnet? Ni får tycka vad ni vill inom polisen. Det gör ni ändå, både du och dina chefer. F. Men förstår du att du blir intressant så länge du inte kan klargöra vad vapnet har tagit vägen? För vi köper inte... Ja, jag bryr mig inte. F. Men du har ju sagt att du visat intresse i den här utredningen och följer den och du kritiserar svensk polis för hur de har skött den här utredningen. Ja, men det har väl alla gjort? F. Nej, inte alla. A. Ja, nästan alla. F. Har du inte önskemål om att hjälpa till och ställa det här till rätta? A. Hur skulle jag göra det? F. Genom att tala sanning om vad du har gjort om vad du gjort av med ditt eget skjutvapen som du skulle visa upp för polisen? A. Nej, jag har inget övrigt att tillägga. F. Varför visar du inte upp det här skjutvapnet? A. Ja, men det sa jag ju alldeles nyss. F. Varför vill du inte tala om vart skjutvapnet ditt har tagit vägen? A. Jag har ju redan gjort det och jag tänker inte ändra det. F. Vad har du för funderingar om det här om teorin om att det är en ensam gärningsman som av ren flyt ser Olof Palme den här kvällen och begår den här gärningen. Vad tror du om den teorin? A. Ja, men det är ju din teori. F. Ja, men jag frågar dig. Vad tycker du om... Vad funderar du när du får höra det om mig? A. Ja, vad skulle jag fundera om? Det är ju 21 år sedan. Så om det hade varit ett helt gäng då ohörbart 50 miljoner är mycket pengar. F. Sover du bra på nätterna, Christer? A. Ja. F. Funderar du mycket kring mordet? Funderar? Nej, jag funderar inget. F. Förstår du att du kommer att bli fortsatt föremål för intresset? A. Ja, ni får gärna vara intresserade av mig. Varsågod. F. Vad har du för funderingar själv? Tror du att det här vapnet som du ägt kommer att dyka upp någonstans? A. Det vet jag inte. F. Är det inte så att du har vetskap om var det finns? A. Nej, inte det. F. Jag tror inte på det, Christer. Jag tror att du vet var det här vapnet finns någonstans. Är det inte så att du vet var det finns någonstans? Och tala om det nu, Christer! A. Jag har inget övrigt att tillägga. F. Christer, vi avslutar dagens förhör, men jag kommer att återkomma. A. Gör så nästa år. F. Ja, vi får se när det blir. Christer, jag vill fråga dig också. Det som är indikterat på bandet och det du själv har läst in på bandet, är det korrekt eller önskar du tillägga eller korrigera någonting? A. Nej, jag bryr mig inte. Du får göra vad du vill med bandet. F. Vill du ha bandet uppspelat för dig? A. Nej. F. Vill du ta del av det utskrivna förhörsprotokollet? A. Nej. F. Okej. Okay. A. Jag bryr mig inte. F. Tycker du att dagens förhör tillgått på ett korrekt sätt? A. Jag har blivit behandlad på ett korrekt sätt. F. Då tackar jag för det, Christer. A. Ja, jag har inget att invända mot det. F. Tack, Christer. Förhöret avslutas klockan 13.16. Cirka ett år efter det här förhöret hände precis det som förhörsledaren säger. Att förr eller senare kommer polisen och knacka på dörren. Poliserna som åkte ut till Christer var inte där på grund av Palmemordet. De skulle bara titta till hur han mådde. Men det kunde ju inte Christer ha vetat. Christer var väl medveten om att han var misstänkt för Palmemordet. Efter intensiva förhör trodde han kanske att de slutligen hade kommit honom på spåren och hittat revolven. För när polisen kommer och knackar på dörren skjuter han tragiskt nog sig själv med ett av sina jaktgevär. Det enda som egentligen talar emot att Christer A är Palmes mördare är att han inte har blivit igenkänd av någon på mordplatsen. Detta hade varit ett starkt argument om det hade varit så att vittnen fått chansen att konfrontera honom. I verkligheten eller i en foto eller videokonfrontation. Men det gjordes aldrig. Inget vittne har någonsin tillfrågats av polisen om de har sett Christer den där kvällen. Därav kan man inte säga att Christer inte blev igenkänd. Om folk såg honom har de inte fått möjlighet att känna igen honom. Han har inte heller synts i media. Han är till och med okänd för personer som är insatta i Palmemordet. Hur hade vittnen reagerat om de hade fått se honom? Vad hade de sagt? Hade någon känt igen honom? Faktum är att Christer A stämmer förbluffande väl in på både mannen utanför biografen Grand och på gärningsmannen vid mordplatsen. Han hade rätt längd, han bar rätt klädsel, han bar rätt huvudbonad. Han använde både keps och mössa. Han använde både stora stålbågade glasögon och använde lika ofta linser. Han liknar fantombilden av Grandmannen mer än någon annan misstänkt. Många poliser och även anhöriga till Christer A. sägs vara säkra på att han stämmer överens med beskrivningen av gärningsmannen. Christer A. besökte frekvent det där kaféet mitt emot motplatsen Även efter att han hade flyttat ut ifrån innerstan. Han fick gå långt för att hoppa på en buss eller ta ett pendeltåg in till Stockholm för att åka till Sveavägen och kaféet. För att sitta med en kopp kaffe och titta ut över motplatsen. Hans egen förklaring Bästa kaffet i Stockholm. Revolven. Alla vet att vapnet som användes vid mordet på Palme är helt avgörande för att lösa mordgåtan. Om man bara kunde hitta Christes 357 och provskjuta detta, då kan vi få svaret på om det var han eller inte. Det mesta tyder på att han inte sålde vapnet, som han själv uppger. Han har i alla fall på något sätt gjort sig av med det. Kanske har han lyckats förstöra det eller förhoppningsvis grävt ner det någonstans på en plats som han är bekant med. Kanske föräldrarnas sommarstuga. Kanske ligger det någonstans där i närheten, i sjön. Kanske ligger det gömt i någon vägg eller i källaren i någon stuga. Någonstans finns det. Vi hoppas att någon hittar det så vi vet om han var skyldig eller helt oskyldig. På återseende.